här har vi rundbadshuset. Ett hus av halm och ler. Precis, som vi har byggt de senaste åren. Som vi nu bor i. Och skördesallad. Och såklart, ljuset är ju också helt fantastiskt. Både med de stora fönstren och dagsljuslantaninen. Men det bästa med lera är ju att du får en vindtäthet och liksom ett material som fanns ju här på marken som vi har bara slängt tillbaks på väggen. Och sen är den jättebra för inomhusklimatet, för all den här leran liksom, den buffrar ju luftfuktigheten. Så att den liksom gör ju att när det är liksom, torrt på vintern till exempel, så har vi mycket bättre luftfuktighet här inne. Nu har vi bott här i 3 år. Finns det någonting vi hade gjort annorlunda om vi hade fått börja om från början så att säga? Ja. Vad ångrar vi? Ja, men egentligen ångrar jag bara att vi inte gjorde klart golvet helt och hållet. När vi flyttade in så skulle det gå lite fortare då, och då blev det kanske inte tillräckligt med behandlat liksom, alltså med linolja och med vax och så. Så att det känns som en liten tröskel att göra det nu när vi inflyttade. Att bli klar med saker och ting innan man faktiskt flyttar in. Ja. Då börjar jag göra ännu mer kaffe. Ja, vad kan man göra med lera i sitt hem? Om man inte har liksom putsade halmväggar med lerputs, så kan man ju bland annat använda lerspackel. Och det här är som gipsspackel egentligen. Samma sak, och då får man ju ändå de här jättegoda egenskaper av lera med att buffra luftfuktigheten och få liksom bättre inomhusklimat. Och har man då inte kanske en vägg man vill spackla på, så kan man ju måla med lerfärg. Som är också bara lera i princip, det är inga pigment i eller någonting. Och den blir väldigt matt och gör ju också att det blir en bättre inomhusmiljö om man har stora ytor så att säga, som man målar med. Hur svårt är det? Det här är ju inte svårare än en vanlig gipsspackel. Och det går ju att slipa på och vaxa om man vill ha det lite mer stöttålig och så vidare. Så det är ganska enkelt.